Vi har ett fint team här. Fyra personer. Får jag säga med Marika Grisel i spetsen. Får jag säga då. Och det ska bli mycket intressant vad ni kan lyckas åstadkomma. Jag vet ju att ni redan har börjat filmning nere i Afrika och lite runt om här. Så där får ni vara beredda på att ni kanske kommer med någonstans. Man vet aldrig. Men utöver detta så har vår regimentschef här på ledningsregimentet kommit till oss. Och han ska få säga några ord strax. Men jag vill, innan han talar så vill jag bara säga att som förening så har vi upplevt mycket positivt här och väldigt väl mottagna. Så det tackar vi för och det glömmer vi aldrig. Ja, varmt välkomna till ledningsregimentet och insättningsgarnison. Jag heter Thomas Nilsson och är regiments- och garnisonschef här sedan snart 2,5 år tillbaka. Av olika anledningar så har jag inte haft möjlighet att träffa er innan i det här samlade gänget. Så därför är det en extra stor glädje för mig att få denna möjligheten idag. Och jag blev extra glad när Kalle uttrycker sig att vår regimentschef ska säga några ord. Ni är varmt välkomna i regimentet. Vi kommer skriva in er sen innan ni åker hem. Inledningsvis så vill jag också uttrycka både min och regimentets erkänsla och respekt för er och era kamraters insats som ni gjorde då för ungefär 50 år sedan. Det är en lång tid och det är lätt att glömma. Men om man läser, som jag gör emellanåt, och läser om den miljön och den insatsen som ni gjorde, så konstaterar vi att det var en insats under mycket svåra förhållanden. Och idag när vi från och till kanske inte har vant oss, men vi översköljs av information om Afghanistan och andra konflikthärdar, så tror jag att det var ett annat läge den gången ni var beredda att åka iväg eller gjorde er insats. Så stor respekt för er och kamraternas insats. Det är också så att det slumpar sig då, har jag noterat, att det är i år 50 år sedan 20 och 22 bataljon förberedde sig och åkte iväg ner och 20 han också komma hem 1963. Och det slumpar sig att jag är född 1963. Och så det är mycket som är drygt 50 år. Hej, Marika Grisel heter jag. Jag är journalist och har jobbat för Sveriges Television i Afrika mellan åren 1990 och 2001. Och idag är jag frilansare och dokumentärfilmare och alla andra presenterar sig själva. Men jag vill bara säga att jag är otroligt glad över att få vara här och få ha inlett det här arbetet med er. Anna Hebberg, Kattis, kallas jag mest. Jag är också finansare och har inte jobbat i Kongo men i många andra länder i Afrika. Och jag jobbar med olika produktionsbolag, framförallt Deep Sea, just nu heter de, och Sinkering som heter Martin Serius. Och i alla möjliga andra olika konstellationer, mest med samhällsprogram och dokumentärer. Och jag ska jobba med research. Mikael Hedlund, filmare. För 30 år sedan var jag arkivchef på Armé och Marinflygel, 20 år gammal. Filmade i 30 år ihop med Mats Kalén, Mirakelfilm heter företaget. Och vi var nere i Kongo med den här gentlemännen och fantastiskt upplevelse. Vilka vikingar. Jag tycker att det har varit jätteintressant att få ta del av allting och alla dessa fantastiska historier i en stor resa som vi gjorde tillsammans med Pelle Molin. Men också en film som vi har presenterat för SVT:s dokumentärfilmsavdelning. Och de sa, ja, vi är intresserade. Men vi behöver få höra mer innan vi fattar beslut. Och då har vi ägnat en del tid åt nu att träffa några av er och höra lite mer om de minnen och det ni har att berätta. Och så kommer vi i slutet av maj ta det här materialet återigen till SVT:s dokumentärfilm och presentera det till dem. Men om vi då får ett ja så är det bara början på ett långt arbete. Får vi inte ja, vilket jag faktiskt jag tror att det kommer få ett ja, så har vi i det här teamet beslutat att vi fortsätter ändå, förstås. För att det är ett förtroende vi har fått från er sida.
Och det är, känns väldigt stort. Då kör vi. Delar världen i två läger. För 6000 unga svenskar på sig den blå fredsmasken och åker till Kongo i Afrika. Den svenska bataljonen transporterades under augusti 1960 till Elisabeth Bill i Katanga. Åtskilliga patrullföretag utfördes i gränsområdet mot den revolterande Baluba-stammen. Det är FNs generalsekreterare Dag Hammarskjöld som drivit fram en FN-insats för att återföra utbrytarrepubliken Katanga till det nyss självständiga Kongo. Det är första gången på 140 år som svensk trupp deltar i militär strid. Helt utgick ofta från enstaka villor. Här är några misstänkta krigsskyttar och några krigsfångar. Under de 4 år då Kongo-operationen pågår dör 19 svenskar och 40 skadas. Och nästan alla kommer att bära upplevelsen inom sig som ett livslångt trauma. Några svenskar utsattes för mobbens vrede i form av stenkastning och hugg med jumpknivar. Man pratade väl lite när man kom hem, när man slutade smaka, så det var ingen som... Ja, man trodde inte på det. Det är vissa tankar jag har inte sett än, alltså, som ligger kvar i huvudet fortfarande. Jag hade ju ingen att dela det med alls, utan det fanns ju ingen som, inte någonstans i försvaret som brydde sig om oss. Svårt att förklara. Vi fick lämna ett skitprov på Energisjukhuset. Det var det enda de brydde sig om att det var viktigt att det blev arsiga och sådär. Femtio år senare är för första gången en hel grupp svenska Kongo-veteraner på återbesök. Resan börjar i Ndola i dagens Zambia. På den plats där Dag Hammarskjöld dog i en omdiskuterad flygplanskrasch 1961. Här står FN och Hammarskjöld högt i kurs. Svenskarna välkomnas med värme. Till Kongo är som att förflyttas tillbaka 50 år i tiden på mer än ett sätt. Stig och Jan hälsar er varmt välkomna till den här resan. Den är ganska komplicerad. Från början till slut. Gränspassagen in i Kongo är ett äventyr i sig. Känslan av en bestående konflikt finns i luften. FN-veteranerna möts oftare av rädsla än av uppskattning eller nyfikenhet. Jag står nu
och tittar på bashögkvarteret. Det var där överste Jonas Wärm installerade sig när vi kom hit i mars 1962. Baschefen hade hjälpt att vi ska arresteras. Så det är bäst vi stoppar. Det kallas för vi bär på, det kallas för spionutrustning och ska omedelbart konfiskeras. Som FN-soldat för 50 år sedan hade svenskarna egentligen ingen uppfattning om vad som stod på spel i Kongo. Däremot har enskilda händelser och strider etsat sig fast i minnet. Under natten mellan den 15 och 16 december 1961 fick bataljonen order om att anfalla och ta gendarmernas huvudläger i Camp Masar. Bäcken, som var utgångsläget för anfall, fick man simma eller färga sig över. Dessvärre medförde anfallet förlusten på den svenska sidan. Det var då vi tog ut av granaten. För dessvärre så var det vår egen granaten som, jag vet inte om det låg fel, men den kom fel i alla fall. Det blev ett otörskott och en av killarna i plutonen fick buken lite uppsträckt. Och det var det som jag pratade om några gånger, att när han skulle tillbaka. För när vi gick till överbänken först på morgon, då var det väl som jag skulle kunna tro att det ser ut nu. Lagom mycket vatten var som lite över midjan. Men när vi hade kommit upp under 100 meter när det hände, vi blev ganska påskjutna, så vi låg väl där, jag vet inte, en halvtimme, en timme kanske. Och så när han skulle tillbaka över bäcken, vi gick inte att gå över, för det var så jävla mycket vatten i den bäcken. Så det var omöjligt att ta sig över. När vi skulle gå ut på den här stora anstormningen då, där en kväll, då var ju många gamla som låg hemma i vår barack och skrev brev hem, som kanske sista brevet hem och sånt där. Våran pluton utses som förpluton och skulle ge sig för varandra. Och ställde upp ut i kasängarvägen där i natten. Kommer stabscheferna i Hosén ut och tar sig hand allihopa så här. Och jag vet tanken på sidan av. Nu väntar man med att det ska bli lite förlust här. Alltså det, de har aldrig tagit sig hand förut. Den natten, då vet jag att då fick vi kasta eld på oss. Och min kompis, han skrev upp mig, kom ner i skit. Men då skrev jag skrev, och sa, kommer de, så stod jag med sprutan så här. Men då efteråt, då kunde inte jag stå. Då skakade mina ben, så att jag var tvungen att sätta mig ner. Och det är enda gången som jag skrev att det är någon reaktion efter det här. Vi frös ju väldigt eftersom vi vadat över i vattnet. Och läpparna var blå så här, så att tänderna skallrar. Och jag försökte prata så gick det inte på en bara pipa en lilla. Alltså. Det var otäckt. Rikedomen i Kongos jord, det som skulle kunna vara landets välsignelse, har blivit dess förbannelse. Det som var roten till konflikten på 60-talet, kontrollen över landets strategiska råvaror, har aldrig upphört att plåga nationen. Idag finns FNs största fredsbevarande styrka i östra Kongo, men inte ens 18 000 man klarar av att skydda civilbefolkningen. Then one soldier refused to give his gun to the U.S. soldiers. And there was one soldier who was running from away from the U.S. soldiers so that they may not surprise him, his gun. And then when he arrived near my house, he shot me in the leg. Kongo just nu, det finns ingen lag. Det är mycket internflyktingar som har det väldigt svårt vad det gäller mat och så vidare. Många gånger säger vi, hur kan man överleva? Därför att det finns ju inte någon jordplätt odlad.
De som har det värre är ju så fort man kommer ut en bit utanför, ut i skolorna så att säga. Där, de har ju jättesvårt alltså för att där är det olika rebellgrupper som här är och kommer med jämna mellanrum. Jag träffade några veckor sedan en kvinna. En grupp kom, de sätter brand till huset, våldtagar den kvinna och barnen inför mannen och lämnar det. Jag träffade också en annan kvinna, de dog hennes man inför hennes och våldtagar hennes sex män. Och det är så svårt att förstå när du har en våldtagar flicka 6 år gammal. Ja, vad var resultatet av att vi var här nere och slogs egentligen? När det ser ut på det här viset idag, alltså det är bara tragiskt. Men det är ju som bortkastat jobb. Vi löste inga som helst problem. Det berövar man. Beklämmande. Beklämmande verkligen. Att det vi gjorde, det är ju ingen utan. Ja, de har ju en jobb i framtiden. Mycket jobb i framtiden. Stackars kung. Och jag förstår när ni ser de här bilderna som vi just har sett att det väcker starka känslor hos er. Och framförallt de här kommentarerna känner någonting till att vi var där nere. Jag sitter också i den Hammarskjöldkommission. Vi är 4 jurister som för närvarande undersöker om vi ska föreslå att FN öppnar undersökningen om Dag Hammarskjölds död igen. Men vi är 4 jurister och vi är helt neutrala. Vi har inte tagit ställning på något sätt. Vi hoppas kunna rapportera i början av hösten. När ni tjänstgörde i Kongo så var jag student i Uppsala. Jag träffade aldrig Dag Hammarskjöld, men han kommit att stå mig väldigt nära. Och det var faktiskt så att jag var marschalk i Uppsala domkyrka på Dag Hammarskjölds begravning. Lite visste jag då att jag skulle hamna i Uppsala.